Heter inget jävla vapen. Oh, goddammit. There's a longbow. No, come on. Rösta någonstans. Ja, ska vi springa in i cirkeln eller? Vi kan döda dem först. Finns ingen närmare. Let's go this way. Nah, I can make it. I don't think you're gonna leave us. 45 seconds, rings close. The Volker. Just weapons and loot for you there. Jag har ett fint kit om du vill ha. Ja, jättegärna. Jag ska bara låta den här gå klart. Vi har en möjlighet till att rösta där borta. Let's explore this way. Zipline. Ja, det är deras. De åker på den. Fuck, jag hade inte laddat dem.
Last chance now. Jag måste loota såna där care packages. Fin där. En borta. En kvar. More loot for you. Killar borta. Borta? Där. Ska vi smyga dit? One down. En till knockad, det är en här. Och rätt här. Jag kommer, jag kommer. Ja, han är uppe. Det är Bangalore och Skjuddhalter. Snyggt. Det kommer här också. En break. Och en robot. Ja. Up a bit. 45 seconds. Rings just up a bit. Nej, Wraith kommer att döda mig. Enemy down. Nej, hon springer mot dig. Fan, tog den andra vägen. Fuck, jag kom precis innan för nästa cirkel. Nej! Sorry. Fuck.